Innan vi tar några exempel så jag ska bara berätta, särskilt om du har inte tittat här ledningarna, särskilt med del 3 eller i slutet av genomgångarna i alla fall. Så jag ska bara berätta att om du vill använda den här, se till att den kommer att se ut så här. Alltså se till att det är bara i den här. Där. Det är bara ett. Se till att göra det. Men om du vill inte göra det, du vill använda att det finns annan siffra där, så måste du använda den här. Så det är två formel som du kan använda sidan av varandra. Det beror på vilken situation du befinner dig i. Så ska vi titta på ett exempel nu då, så att ni förstår vad jag menar. Till exempel den här ekvationen. Ni behöver inte den andra. Den här ekvationen. Innan jag löser den också, så jag skulle vilja att ni ska förstå att om den här inuti där är negativ, då har vi ingen reell lösning. Men om det är positiv, då har vi reella lösningar. Det är den som är viktigt. Om det är noll, det är ingen fara. Men om det är negativ, då har vi icke-reella lösningar. Det var de begränsningarna. Och se till att de ser ut som den där. Som ser ut så det här. Nu. Så har vi x upp till 2 plus px minus plus q. Oftast jag börjar med mina elever så här. Vad är p? Skriver jag. Det är 6. Vad är q? Så skriver jag också negativ 16. Varför är det viktigt? Därför när ni sätter in dem här i formell då, så blir det lättare att se när man har gjort här. Och p är 6, men vi har negativ där. Ser ni negativ där? Då har vi 6 dividerat med 2 plus minus roten ur. De andra räknar redan direkt där och sätter in dem där, men jag ska inte göra det. Så har vi 6 dividerat med 2 upp till 2 minus, ser ni att q är negativ 16, så jag måste ha negativ 16 där. Som sagt, de är lika viktiga. Och sen, det är bara att räkna. Den här är negativ 3. Plus, minus. Vi har, det här är 3. Upp till 2 är 9. Plus. Det blir positiv då, därför att det är negativ, negativ. Och 16. Så 9 plus 16 är 25. Roten ur av den är 5. Så har vi negativ 3 plus minus 5. När ni har gjort den så skriver ni lösningarna x av 1. Så har ni negativ 3 plus 5. Har vi, vad blir det? 2. Sen den andra jag skriver kanske. Kanske det är svårt för er att se. Jag skriver x av 1 är lika med negativ 3. Plus 5. Det är det 2. Och x av 2. Skriver det också negativ 3. Men använder jag negativ den här gången. Negativ 8. Många som använder först. X av 1 negativ först. Och sen positiv. Det kan vara bra. Därför att negativ kommer före positiv där egentligen. Men det här ingen betydelse alls. Så länge ni har fått de två. Det är bara beteckningarna. Vill du använda x av 1 där, x av 2 där. Det är ingen fara. Vi tittar igen. Vi behöver den här också. De är redan ordnat. Men som sagt, vi ska benämna dem.
X upphöjt till 2 minus 10 x plus 16. Det är svårt kanske att se för er. Kanske göra det större här. Så. Så har vi p. Som är negativ 10 den här gången. Och q. Som är positiv 16. Och då sätter ni in här. I den där. Formel. X är lika med negativ. Kom ihåg det. Så har vi negativ 10. Dividerat med 2. Plus minus ruten ur. Vi har 10. Dividerat med 2. I kvadrat. Minus 16. Det är positiv 16 som vi behöver. Så har vi x är lika med. Ser ni att negativ negativ blir positiv dividerat med 2 blir 5. Plus minus roten ur. 5 upphöjt till 2 är 25. Minus 16. Och 25 minus 16 är 9. Så har vi x är lika med 5 plus minus roten ur 9. Och jag skriver jag här också. Och x är lika med 5 plus minus, vad blir det? 3. Så har vi x av 1 där nu då, som är 5 plus 3. 5 plus 3, skriver jag också den, är lika med 8. Och x av 2, som är 5 minus 3, som är 2. Ni kan hela tiden titta om ni får 0, då är det rätt. Så har vi 8, 64 minus 80 plus 16. Och hoppas att det är 0. Sen 2, 4 minus 20 plus 16. Hoppas att det är också 0. Men jag räknade i huvudet så det ska vara 0. Vi tar nästa exempel. Skriv ekvationen på formen x upphöjt till 2 plus px plus q är lika med 0. Och ange värden på p och q. Vi behöver inte lösa den. Men vi skulle ge värden. Som vi har sagt. Vi har x. X upphöjt till 2. Dividerat med 2. Plus 4x. Minus 7,5. Är lika med 0. Så ser ni här. Att vi har 2 där under. Jag vill göra det till 1, så jag måste multiplicera den här med 2. Även den här med 2. 2 gånger. Även den här med 2. Även den här med 2. Alltså se till att ni multiplicerar alla med 2. Alla termer, inte bara den här. Alla. Så här 2, x upphöjt till 2 dividerat med 2, det blir 1. Där är vi klara med den. X upphöjt till 2. Minus 8x. Minus 15. Är lika med 0. När ni har gjort den. Så ni kan ni skriva p är lika med. Negativ 8. Ni måste se till att ta med även tecken. Q är lika med. Negativ 15. Aj, aj, aj. Det måste vara positiv där. Förlåt. Plus 4 där är plus 4. Okej. Det var mitt fel. Förlåt för det. Okej. Och B då? B, det kan man tänka att ja, men det finns inga siffror där. Jo, det finns siffror där. Den heter negativ 1. Egentligen. Negativ 1 egentligen. X upphöjt till 2. Plus 2x. Är lika med 0. Så har vi. Det är negativ. Så vi måste också dividera med negativ 1. Alltså om det skriver inte, det måste vara 1. Så negativ 1 egentligen där. Så har vi positiv. X upphöjt till 2. Det blir positiv nu. Den här blir det negativ. 2x. Är lika med 0. När ni har gjort den så har ni p. Är lika med negativ 2. Och sen q som är
Finns inget där. Så det måste vara 0. Det finns ingen konstant efter x. Det måste vara 0. Okej, innan ni kan använda den här, ni måste se till att de ska se ut så här. Förlåt för det. Jag vet inte varför. Så, ni måste se till att den ska se ut på det här hållet. Vill ni inte göra det, ni måste använda den här formen. Så, det skulle kunna göra så här. Penna. Sorry. Vi gör ordning på det. Så vi har 4x upphöjt till 2 minus 12x. Vi tar minus 7 där också. Minus 7 där också. Därför vi måste ha 0 där. Är lika med 1 minus 7 är lika med 0. Nu har vi 0 där. Vi vill inte ha 4 där, så vi måste dividera allt med 4. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4, nej, 3, x minus 7 fjärdedelar är lika med 0. Så har ni pi nu, är pi som är negativ 3. Sen vi har q som är negativ 7 fjärdedelar. Vill ni inte använda det här första steget, så sätter ni in allting bara. Alltså här, b. Vad är b? Negativ 12. Vad är a? 4. Kan ni använda. Vad är c? Negativ 7. Kan ni använda den? Om ni vill använda den här. Jag ska inte läsa den, därför att då har vi gjort den. Det är bara att sätta in dem i formel. Och ni har gjort hur man gör det med formel. Vi ska ta b istället. B. Så har vi x upphöjt till 2. Om vi tar minus 4x där. Och minus 4x där också. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x. Det måste vara rätt ordning. Plus 5. Är lika med 0. Då har vi b lika med negativ 4. Negativ 4 där. Och q som är 5. Och sen sätter ni in dem där. Och då kan ni lösa. Och det här är löst redan i er bok. Så ni bara kolla.